Bonuskarusellerna i svenska företag avlöser varandra. Matkedjan Coop har under det senaste året delat ut över 1 miljard till sina ägare. Frågan är, vad säger Coops kunder om det här? Ja, men det låter rimligt och bra. Men det är ändå ägarna får dina pengar. Det tycker jag absolut är bra. Ja, det är ju fantastiskt, eller? Jag tycker det är skitbra i alla fall. Är inte det upprörande? Nej, jag tycker det är jättebra. Det är ju ändå ägarna som får pengarna. Ägarna, det är kunderna. Kunderna som är ägarna. Jaha. Kanonbra.